Tagning 357 655. Bra. Okej, tagning 365 556. Hej! Hej, jag heter Jessica. Jag heter Felicia. Nu ska vi fortsätta med våran återblick på 2025. Yay! Förra gången så gick vi igenom januari till maj. Så att den här gången så blir det hela sommaren. Juni till augusti. För det är ju våran tid när vi lever som mest. I alla fall, jag vet att du älskar vintern, men... Ja, fast jag gillar det så. Ja. För jag fyller år. Ja, jag med. Ja, eller jag fyller inte år, men jag älskar sommaren. Men ja, vi börjar att du skulle firas. Vad gjorde du då? Vad ville du göra då? Hello guys, so this is my 11th birthday we have right here. We were driving to O'Leary's and then we did some bowling and ate some food, and I ate some chicken wings, but I didn't know there were hot chicken wings. So my mouth died, but yes. And then we got some presents and yeah, that's it. Bye bye. Eller var det i? Eller? De var väldigt hårda de där. Sorry. Va? Oj. Men den här prutten. Ja. Det är en liten början på din studie. Ja. Ja, du fick ju lite studiogrejer. Ja. För du har ju velat ha en studio jättelänge. Ja. Så du har i alla fall en liten början som man fick se där i klippet. Har du spelat in någon låt än då? Där? Ja. Nej. Nej. Vi måste... Det är fortfarande inte ikopplat, ärligt talat. Så att det ligger på... Ja. Och pappa. Mest. Precis, så är det. Ja, men sen var det dagen efter det var skolavslutning, va? Tror jag. Ja, 11 juli. Precis. Så då har vi har inte så mycket från det eftersom det var en massa andra kids med på bilderna. Det kan man ju inte riktigt visa sådär utan att fråga om lov. Så att vi har bara typ 2-3 bilder från där. Två dagar senare. Ja, 2 days later. 2 days later. Då var det pappas födelsedag. 13 juli. Ja. Och det firade vi bara lite smått ute i trädgården typ. Så. Tada! Oh! Det är ett ölglas. Mm. Och en öl. Det är inte som det var när jag pratade idag. Det här är... Det går jättebra. Jag kan inte styra.
Och ostkaka. Ja! Yes, och sen så var det såklart midsommar. Och i år så hade vi... Svensk tradition. Och 2025 så hade vi... Då kom ju faktiskt nästan hela familjen. Ja, jättemysigt. Så vi fick göra egna kransar. För det är Jennifer, Felicias kusin, hon är ju utbildad florist. Så hon hjälper oss som inte kan överhuvudtaget. Så vi också kan få göra egna Jag gör alltid dåligt. Nej, det gör du inte alls. Jag har en bild på det. Jag tror inte jag har någon bild med här dock. Tyvärr. Nej. Ja, det kanske vi skulle leta upp istället. Ja, nej, men i alla fall. Vi band kransar och sen så åt vi gott och lekte lite lekar och sådär. Kanske skruvdragen kan man ta. Snabba händer. Just det. Var får man stå här? Det är för lång tid alltså. Snabba händer. Snabba händer. Jävlar. Snabba händer. Kom igen Natta. Woo! En tia, eller? Nej. Mitt i. Nej. Rakt ut. En tia. Det var roligt. Fotosolen. Han rättar oss. Mamma. Bara från. Ja. Yes. Vi kanske känner igen den, vi har haft den i studion för länge. Det är liksom på riktigt. Ett prodda med och så kan du koppla in alla knappar på olika instrument och sådär så att det blir coola effekter. Tack. Happy birthday to you önskar mamma, pappa, mormor, morfar, Anneli, Stefan, Thomas, Sara, Nathalie och Erik. 1000 personer. Varför är det så lätt för? Ja. Kanske jätteömtåligt. Oj, uppsins. Varför är det så många med på det här? Vad är det här för något? Snäll karamell. Oj, ja, är det godis? En snäll karamell. Ja, marshmallows. De väger inte så mycket. Så att jag blir mer gladare för det här eller marshmallows? Ja, det hoppas jag. Jag vet inte. Det är nu jag bara... Nej, bara hur du vill. Vad är det? Det är en dator. Den är på gång. Jag hoppas att den skulle komma igår. Men den kommer typ måndag. Ser du inte det? Står inte det där? Den är ju där. Ja. Du har fått en bild på en dator. Grattis! Man kan till och Vi med har skramlat. klicka på För att space där. skriva ut. Ja, det var midsommar. Och det var lite mer paketöppning. För att du fick lite mer presenter som du inte fick när du fyllde år. Eftersom det var från flera stycken. Så då fick du en alldeles egen dator. Yeah. Ja, ska vi gå vidare till nästa. Bästa på hela sommaren enligt den här damen här. Eller? Ja! Ja. Ursäkta mig. Vi åkte till Gröna Lund. Så det kan vi visa lite från först. Så. Åh, det var snurrigt. Det var snurrigt. Nu gick jag fel.
Men det var ju inte liksom därför vi var där. Nej. Vi var inte där bara för att gå i lustiga huset, åka berg- och dalbanor, äta. Det var ju Ja, dock där. en väldigt bra bonus. Och göra allt det. Ja. Ja. Ja, men. Men vi var där för att se Victor Leksell. Ja. Viktor. För honom tycker inte du om alls. Ursäkta mig. Okej. Ja, det är ju Felicias favorit. Största idol. Bästa. Mm. Så han var ju där i somras. Så att då kunde jag äntligen se honom. För eftersom Felicia bara är 11 och alla konserter, i princip alla konserter, har 13-årsgräns, så går inte att köpa biljetter till någonting. Det är helt hopplöst. Men Gröna Lund, va? Vilka hjältar. Så äntligen fick du se Victor Leksell. Eller du har ju sett honom en gång tidigare i och för sig, på Idol. Ja, fast det var Fast då satt vi 2 låtar. 14 meter upp och vi såg honom som en liten myra nere på scen. Men ändå. Men nu fick du se honom äntligen. Stopp. Stopp i backarna! Stopp i backarna. Något som fick dig att flippa den dagen, det var ju att jag faktiskt la upp den här bilden. Så. Och vad hände då? Jo, tada! Victor Leksell gillade bilden på Felicia. Ja, det var lite coolt. Ja. Då blev du väldigt glad. Och det var stort. Det var ballt. Ja, och nu fortsätter vi kolla. Lycklig tjej var det. Men det slutade ju inte där. För sen var det ju faktiskt bara... Dagen efter! Nej, men det var 2 då- dagar efter. Ja, 2-3 dagar efter. Den där var på torsdagen 26 juni. Och sen var vi i Västerås 28 juni. Ja, saken var att På lördagen. han spelade i Västerås. Och biljetterna till den här dagen, de tog ju slut alltså innan de ens började säljas typ. Det var ju helt sinnessjukt. För jag visste att han skulle komma. Så jag satt och köade. Min syster satt och köade. Min bror satt och köade. Alla loggade in och liksom var beredda att köpa biljetter till det här. För att jag var bara tvungen att få biljetter. Men det gick inte. Samma sekund som det släpptes så stod det att det var slutsålt. Det var helt galet. Och jag satt ju alltså vi satt alla 3 och uppdaterade i en timme tror jag. Tills vi till slut insåg att nej, det går inte. Det kommer inte få några biljetter. Så ja, det gick ju inte bra. Men vi åkte dit ändå. För att vi insåg att den scenen som han skulle spela på var intill en... är det en å? En bäck? Jag vet inte vad inte. Något vatten. Som går genom Västerås där. Eller genom centrum. Och då så var scenen precis där så att man kunde stå vid vattnet vid staketet. Och så såg man, det var långt ifrån. Men man såg ju väldigt bra. Så vi tänkte att ja, men då åker vi in och parkerar oss där och ställer oss där. Och så får vi se om vi ser något. Och det gjorde vi. Så då tog vi med din kompis Alba också. Som också tycker om Victor väldigt mycket. Så det var jättemysigt. Jag är större fan. Okej. Ja, det var juni. Och sen var vi inne i juli. Och då började vi med en till liten Victor-grej faktiskt. Vi åkte till Stockholm igen. Och så bodde vi på hotell. För jag och Micke skulle gå på 90-talsfestivalen.
Så då åkte vi ner dagen före och mös lite där och så. Och då hade Felicia med sig en bild på Viktor till hotellrummet. För hon ville liksom ha med sig honom. Så, så då gjorde vi så. Hon ställde fotot på, på bordet där. Och så tänkte jag att det var lite kul. Då fotade jag det och la upp på Instagram och taggade honom. På kul. Ja, och vad hände då? Tada! Ja, och då höll du på att dö igen. Så är det. Kul. Jag var 10 sekunder från dö. Lite så. Ja, sen så var det lite mys. Vi åt på pinchos och lite så. Ja, men då var vi i Stockholm. Och då, dagen efter där, då åkte du till din kusin. Och sen så gick jag och pappa på 90-talsfest. Nej, alltså det är den bästa dagen på hela året. Absolut bästa dagen. Vi längtar ihjäl oss varje år till den här dagen. För det är liksom... År 2026 blir det 2 dagar. Så kul! Men i alla fall. Och förra året så var ju... Det stora dragplåstret var ju Melanie C. Jag har ju sett Spice Girls faktiskt när de var i Sverige i Globen för många år sedan. När de hade sin storhetstid. Och det var ju... Det är coolt. För vi fick faktiskt köpa biljetterna. Har jag berättat det här för dig förut? Vi köpte ju aldrig biljetter till den konserten. Utan vi åkte till Globen och hängde där utanför. För att se om vi kunde få tag på biljetter lite billigare. Och det fick vi. Vi träffade på någon kille som stod utanför och skulle sälja dyra biljetter. Men han hade inte fått dem sålda. Så då köpte vi dem för 30 kronor styck, tror jag det var. Och så stod vi längst fram i Globen och såg Spice Girls. I know. Ja, i alla fall. Så det var coolt att se henne igen. Shit vad bra hon var. Men nu, som jag sa i förra videon 100 gånger, så kan vi inte spela ljudet. Det suger. Men det, ja. Vi får ju se i alla fall. Va? Vi kan inte spela på Victor heller. Nej. Nej. Ja, men 90-talsfestivalen var i alla fall massa roliga artister. Melanie C var det största och så Peter Andre var ju coolt att se också. Honom har jag aldrig sett förut, så det var ballt. Ja, 90-tal. Ja, som sagt, årets bästa dag. Nu var det ju hela den dagen regnade det här förra året. Så att det var ju konstant regn med små uppehåll. Men det var ju liksom, det Inte där jag var. öste. Nej, men Det var fint väder. det kan det ju inte ha varit. Jo. Vi var ju i samma stad. Men ja, i alla fall så öste det ner. Och man såg ju det i Melanie C-videon där. Att hon stod ju och körde järnet. Det öste över henne, men hon bara körde. Jävla proffs. Men kul var det. Vi hade världens bästa sån här Lisebergs kanin... vad heter det? Sån här regnöverdrag på oss. Regnponcho. Regnponcho från Liseberg som vi har haft liggande. Ordet, Nej, det har vi haft liggande i lådan i alla år typ och aldrig använt. Så hade vi med oss dem. Som tur var. Och vi var inte blöta överhuvudtaget. Fast vi stod i ösregn Inte i fötterna. 12 timmar typ. Nej, men vi hade gummistövlar tror jag. Nej. Hade vi inte det? Jag kommer inte ihåg. Nej, men jag var inte blöt. Du hade dina vita skor. Ja, kanske jag hade. Men jag var inte blöt. Din pappa dina världens. Det var ju fantastiskt. Men moving on kanske. Ja, moving Då är vi... Ja, vi renoverade badrummet. Det blev typ klart i juli.
faktiskt. Det är lite smått kvar. Vi ska ha lite hyllor bakom duschen som ni kan se och lite så. Men hyfsat klart. Goddagens, här har vi ett badrum. Ljuset är jätteflippigt. Så ser det ut.